What? Åh, just det, de bygger Bergdalbanan. Vi håller på att bygga ett Parishjul här uppe. Okej. Okay. Vi ska bygga lite där nere. Så. Ja, just det. Marcus vill ju ha den grejen. Det är ju Dalbanan och stånd och så. Ja, hela fin har den på huvudet. Vita hattar och såna här typ taco-hattar. Ah. Ja. Ja, hur har det gått här då? Ja, vi började typ precis. Jag började med att platta ut det här. Ja. Oj, oj, oj. Ibland så känns det lite som att han har vatten över huvudet just nu. Vad händer? Är det Bergdalbanan? Har du anställt dem? Åka träffa faktiskt. Kommer den här fungera att åka i? Hej, Kaftan, välkommen. Jag ska prova en gång. Jag ska prova en gång här. Två guldmynt för detta. Vita sockorna. Två guldmynt. Oh! Nej, inte så nära. Två guldmynt, let's go. Kaftan, får jag prata med dig? Jag ska prova en gång till. Chips och plankis är här nu, så ni kan jobba på. De påbörjar med Paris och jul det första de gör. Men ni kan ju börja med nöjesfältet. Ja, nöjesparken. Det ser inte som att det är så mycket arbete de skjuter mest mellan andra. Vad har hänt annars i stan? Jag har legat sovit lite. Marcus blev av med salonen. What? Och sen fick han tillbaka den igen. Aha, okej. Okay. För de blev sombrero bros. Och så ville de... Oj, förlåt. De ville ta över Martin Bums butik och sälja tacos där. Men det fick de inte. Så det blev en... vad heter det? När man skjuter varandra, vad heter det? Duell. Ja, det blev en duell. Så ifall... typ ena... När lag 1 förlorar så fick den inte vinna något. Men när lag 2 vann så vann en Matti Bums butik och salonen. Okej. Okay. Och Marcus lag förlorade. Ah. Sen så bytte Marcus team bara för han gillade inte sitt lag. Okay. Så det har hänt. Och nu är det fortfarande drama. Det har pågått i 2 timmar nu. Okay. Ja. Så det är de med de gula hattarna där. Är det... Vad sa de här? Sombrero Bros eller vad de heter. Okej. Okay. Och sen de med vita hattar i vita sockor. Ah, ja, okej. Okay. Mm. Då vet jag lite vad som har hänt. Medan jag luggit sängen och haft ont i huvudet. Mm. Julen på bussen snurrar runt. Var det precis Planke som... Ska du titta till Plankis? Är han okej då? Jag hoppas det. Yeah. Nej, dog du? Vad? Nej. Har ni... Dålig arbetsförhållande. Vänta, jag fixar. Nej, vänta, jag kan fixa. Har du? Så. Dålig arbetsförhållande. jag såg det ramla ner. Från det. Oj, vad stort detta var det är. Jep, alla måste ju på plats. Wow, wee, wow. Ja, det är kul. Okej. Ah! Wow. Vänta, vad var det där för tjej? Kommer den här? Måste ju alla ekar där inne. Åka upp och ner liksom. Det här är loop för Bergdalbanan. Julen på bussen snurrar. Nej, det här kommer bli Parishjul. Runt. Jaha. Ska inte Parishjulet vara där nere vid själva nöjesparken? Nej, men här ser man allting, liksom, förstår du? Ja, det här är coolt.
Kaftan, hur går det med mitt torn? Jag tänkte bygga i sömnen, men sen så fick jag lite för ont i huvudet medan jag sov, så jag vågade. Eller, jag vågade inte. Men, hallå, men bjuder du på tacos ändå? Full hatt. Tack. Ja, men självklart. Vi jobbar fortfarande på att börja sälja det. Nachos, ja, tacos, det jag är vi liksom. Mats vill köpa ull. Vit ull, om du har. Kom sig. Det är en specifik... Säljt dyrt. En specifik låt jag har i huvudet just nu när jag tänker på eller när jag ser. Är det den du tänkte på? Ja, det var exakt det jag tänkte på. Wow! Men det var... Det var skönt. Trunkies! Eller? Jag vet inte. Ja, men Marcus, ja, kunde ha ljugit. Ja, ni har, ja, den, men det är ju inte en lögn. Men Kia, det känns som att du har glömt bort att du blev träffad också och förlorade. Och det gjorde väldigt ont. Eller? Ja, det gjorde väldigt ont. Jag vet inte. Ja, ska vi kolla hur ont det gör med ett fullt laddat skott? Ja, men nej. Ja, just det. Sköt inte sheriffen. Nej, jag sköt inte. Jag var bara hotande om att skjuta sheriffen. Borgmästaren har talat. Ja, bara med Spain, fan vad... Ni är dåliga förlorare här, ni tar salongen då. Gör vad ni vill, vi är klara. Nej, vad fan håller du på med? Tackar, tackar. Nej, vad gjorde du nu? Vi kan ju inte göra någonting åt det. Men vi tar mark. Vi vann ju. Vi kan inte göra någonting åt det, det är redan för sent. Vad vi än gör så kommer de fortsätta. Nej, vi fuskar inte. Nej, det är inga bevis på det, för Marcus säger det nu när ni är på vår sida. Ingen logik för fan. Jag tänker fan fly stan och bygga ett jävla tempel eller någonting, och där ska jag fan skydda det. Och men vi måste ju, vi behöver ju staden så att vi kan tjäna pengar. Jag tappade mina kunder. Jag gillar under hela bråket står du bara här redo för att typ sälja någonting. Ja. Hallå! Ja, just det. Vi skulle deala här med. Ja, men nu är det för sent. Det är inte för sent för att en person har sagt. Det måste fortfarande göra en grupp. Vi kollar dem så gömmer de säkert det, ja, bara. Ja, kasta pistolen till Kia så hon får kolla, ja, på den. Jag har någon och mamma har fått... Och notera vad han sa då. Han sa, och jag citerar. Mm. Vad citerar jag? Jag vet inte vad du tänkte. Den ser inte bra ut. Ska vi förbjuda glittrande revolver? Ja, åtminstone i dueller. Ja, i dueller i alla fall. Jag kan ha lite saft i fröden. Ja, men vi förbjuder det. Bra. Staden har blivit tagen över av maffia. Maffia? Nej, hus. Nej, det är inte mitt hus. Det är som Brearbrook. Erkännande, Sprain. Måste komma till ett erkännande nu när vi har så klara bevis upplagda framför. Vi är i stället. Du har fyra ögon för fan. Ser du inte sanningen nu? Så är min åsikt inte lagen. Ja, du säger att min åsikt inte lagen en gång till, så kanske jag smäller upp ett skott i kjolhopsan på det. Ja, för just det. Min åsikt inte. Nej, vad har hänt med din hatt? Jag bara valde civilare. Okej. Okay. Vad händer nu? Det är Kanto! Det är Kanto! Kanto! Kartin är här! Han spränges! Han är här! Okej! Sheriffen! Här har du bevis! Här har du bevis, sheriffen! Här är beviset! Jag tänker inte stå för det här. Jag tänker inte stå för att maffian tar över hela staden. Vi spränger vår egna butik! Jag är revolutionen. Du är vi tar tillbaka det som är vårt! Min hjärna är helt mosad just nu. Ni fick borgmästaren att säga upp sig och dra härifrån. Va? Det var ni som fick borgmästaren på er sida och försöka ge era... Ja, så det var ni som... Ni är de elaka här. Ni är de onda. De onda människorna. Innan han snack så jag sa att det är vårt. Kan jag få prata med er sen när ni mår bra igen? Ja, ni får vänta ut eran tid. Ja, exakt. Lyssna på sheriffen. Ni kan inte göra någonting mot de vita sockerna ändå. Ja, har ni betalat för det nu också? Just det. Det enda vi har betalat till sheriffen. Kan du spräng häng med?
Sprain, när ni har lugnat ner er sen så får du tillbaka dina saker. Jag lovar, okej? Okay? Jag kommer ihåg det. Ja, kom ihåg det så länge du vill. Du kan inte ens... För helvete. Jag tror de har betalat Kia eller någonting. För Kia ser inte något fel de har gjort alls. Jag är jättefel. Vad är det som hände staden just nu? Maffian tar över staden. Okej, är det de vita hatten här då, eller? Ja, exakt. Ja. Okay. Och jag tror Kia är nog en utav dem. Verkar det som. Hon såg mig bli dödad 2 gånger. Ja. Hon gör ingenting. Jag har en sheriff här. Någon som vill ha den. Jag kan inte väl bäst ta den, för jag har inga grejer som hon får. Ja. Välkommen tillbaka. Tack, det känns bra. Nu ska vi fan fixa upp det här stället. Oh, ja. Vi behöver alla lojala människor som vill att det ska vara bra här i staden. För så som det är nu, det är helt kaos. Oh, ja. De tror att de styr hela stället bara för att de har många medlemmar. Stackars Plankis där borta, han bygger upp en Paris-hjul. Han har ingen aning vad som händer i staden. Nej. Han har ingen aning om att han tagit över hela staden. Sitt och bygger på Paris-hjul. Oh my god. Ja, ska vi fixa en till här till sprayen också, eller? Kräftan. Ja. Hade du velat hjälpa till så att det blir lag och ordning? Alltså, jag känner att jag vet för lite vad som har hänt på bara någon timme. Ska vi dra en kort sammanfattning? Ja, om vi säger så här, sprayen och kanten på samma sida, då vet du att något drastiskt måste ha hänt. Ja, vi är fan. Ja, exakt. Det är inte varje dag. Förra dagen, typ. Har ni lugnat ner er nu? Här har du några saker. Jag råkade plocka upp så som är dina. Den också. Mina. Ja. Och det var lite skott med kanske. Amen. Men jag vet inte hur mycket. Jag hade i alla fall 20, så du får de andra jag hade. Jag hade ungefär 50 eller 30 skott på mig. Ja, det var inte jag som plockade upp dem, men du får ändå lite skott. Det var det jag hade som var ditt, vad jag minns. Ja, okej. Grattis Kanto. Jag tar tillbaka lite. Ja, tack. Är du sheriff nu? Har du alltså slutat varit som Brer Bro då? Ja. Ja, en annan. Välkommen tillbaka to the force. Ja, tack. Ni har inte sett Kia? Nej. Sist jag såg henne var hon smal och så sa hon med hjärna blivit en mos. Hon sprang hon. Ja, just det. Ja, hon sprang efter er. Det var sist jag såg henne. Ja. Hej Chips. Hej Chips. Hej Sam. God dag. Det är inte alls spänt här. Nej. Nej, jag känner nu lite. Välkommen till gänget. Väldigt mjukt. Ja, hej Chips. Ja, förresten, sombreron är en sheriff allt så länge. Så sprayen också en ny sheriff. Exakt. Vad är oddsen? Ja, vad är oddsen att de två som fuskar ska båda bli sheriffer här i stan? Jag känner att... Kanske någon behöver ta det här i egna händer. Det är de som gick emot regeln från staden. Vad gick vi emot för regeln? Alltså borgmässan sa ju att det var våran salut. Ja, men grejen är den att Spain hade ju gömt bevis och det är ju ett brott. Ja, så borgmästaren gjorde ju bara en liksom validering av det han visste. Bara för ni planterat bevis betyder inte att jag hade på mig. Vi har inte planterat bevis. Vi har 4 pass som har sett att du, när du dog på från din kropp flög det ur och ni fick den pistolen ni fuskade med. Det är klart det passar i ens historia att ni säger men det. Men för fan, nu går jag. Allt man säger, det är klart det passar. Och ni kan klonka Leo. Hej då. Just det, hej då. Det här är inte det sista ni hört från vita sockorna. Ja, stick Mr. Mafia. Nej, vad ska vi ta vägen? Det är mycket jobb och städa. Alltså, det kommer bli svårt att kunna ta tillbaka staden i lagordning. Känns det vi måste ta dem en och en. Jag hörde ju själv också vad Marcus sa. Han sa bara, det känns som att vi kanske måste ta det här i egna händer. Liksom. Som de precis gjorde. Exakt. Liksom.
De har ju tagit över hela staden. De tror att de har numren, men alltså vi måste bara spela smart. Så, vänta. Marcus och Martin vill, alltså, är liksom allies nu då? Ja, hela staden har vänts upp och ner alltså. Och ni två är allies. Det var helt, jag bara köpte en hatt och så blev jag med i Sombrero Gang och nu, ja, nu är jag här alltså. Det är mycket, allting har bara spårat. Mycket kan inte hända när man ligger ont i huvudet när man ligger och sover. Ja. Det var så kul när vi stod där borta, det var sånt spänt läge när alla stod och pratade där. Så där i bakgrunden så ser man att det är någon som bygger ett Paris-gym. Jag måste se vad som händer i staden. Jag måste prata med Sprain. Det gäller, det spelar ingen roll. Ni är fortfarande ingen lag här i staden när du går bakom ryggen på invånarna. Va? Jag har inte gått bakom ryggen på invånarna. Ja, det är laget. Du har sombrero på dig. Ja, men det är inte för det här sheriffat. Det är tillfällig sheriffat till Kia vaknar igen. Ja, den ser väldigt sheriffig ut. Tyst nu. Ris, häng med nu. Okej, för det första. Wow. Du är inte en sheriff, du är en borgmästare, du har ingen makt. Han har en sheriffhatt, han är knappt sheriff. Och han har en sombrero på sig. Du har ingen makt som borgmästare. Ingen makt som borgmästare, va? Ursäkta mig, jag vill bara säga att toapappa till slut, Elitas. Måste du vet. Förlåt. För ja, det jag fyller på det sen. Ja, använder du? Kraften, vad känner du om det här? Du som är lite mindre obiased än de här. Jag bajsade nyss. Obiased, sa jag. Du är för det bajsad. Jag är så förvirrad, för jag har så legat i sängen och haft ont i huvudet. Så vaknar jag upp till värsta kaoset i staden. Mm. Jag har varit på toa, så jag har inte en aning vad det handlar om. Man brukar få ganska ont i ögonen när man har fått sig tre glas. Säng bara med nu. Ja, det kommer från han som flydde lagen tre gånger i rad typ. Det är därför jag har inte hört det. Ja, men han springer ändå från lagen. Och en gång murade in sig i sitt hus och ingen fick gå in. Även fast han hade flytt från lagen. Men han har suttit i fängelse för alla sina brott. Nej, men har han suttit i fängelse för att han sprängde salonen? Tillsammans just med Sprain. Har de suttit i fängelse fast för det? Vi äger salonen. Ja, vi äger salonen. Lagligt sett. Ni släpp gör inte det, för fan. Det gör han inte. Det är så mycket teorier som går mot varandra här just nu så jag klarar inte av det och jag är dum i huvudet. Bara med till stationen. Ja, det enda vi vet säkert är att Ris rånade banken och har fortfarande kvar pengarna. Det vi vet säkert är också att de sprängde salonen. Ja. När Kia sa då också att ja, vi såg att du, Kia fick ju se pistolen som ni använde vid duellen som gjorde duellen felaktig. Mm. Så ni vann inte den duellen. Och Kia sa det. Ja, salonen är eran. Och då hoppar Kanto ner och spränger. Så schack, matt. Just det, lämna nu eller fast så. Det här är ingenting annat att göra. Det här är ett bankrån. Och den här gången, ifall då ni går ner så kommer vi inte rädda er. Ni kommer dö en plågsam död. Det var ju jag som räddade dem. Eller jag vet inte, va? Ja, precis. Då kommer inte bli räddade den här gången ifall du ligger död med dem. Så hotar du precis borgmästaren? Jag hotar den enda som står i min väg. Vad är din väg? Ja, vägen långt, här är rättvisa och du står bakom deras falska accusement. De står och de säger att de är äkta. Men det är ju för att alla andra är korrupt. Vad är ni då? Ni tog över den här salongen med force. Ja, det var hans från början och sen bettade vi den. Okej, ni lämnar nu eller så kommer ni tillbaka och slåss. Stan, alltså. Just det. Spring medan ni kan. Du är okej, Kräften. Kraften. Tack. Du är välkommen här alltså. Jag är mest bara chockad att se Sprain och Kanto stå på samma sida och Martin Böhm och Marcus stå på samma sida. Ja, det är sant faktiskt. Vem hade kunnat ta det från första dagen? Jag tänkte bara gå ut och odla morötter då, men så hamnade jag i ett gäng och nu har vi stått emot lagen. Kräftan. Ja. Oh, Kräftan. Nej, han är lite kajk. Kan jag snacka med dig borta? Jag vet att du har fått höra deras sida nu. Vad säger du? Så får jag... Du har ju fått höra deras sida nu också, säkert. Ja, typ. Fast jag kommer inte ihåg så mycket, men... det var typ... Alltså, grunden var typ samma som vad ni och Kia har berättat. Men exakt. De säger ju att de vill stå på lagens sida och de vill göra rätt och liksom, ja. Okej, Martin Böhm säger att han vill stå på lagens sida. Ja. Har jag någonsin gjort något dåligt för den här staden? Inte vad jag kan
komma på. Exakt. Vi försökte nyss arrestera Ris för våra bankrånare och han, de siktade pistoler mot oss liksom. Ja, de hotade med att döda mig till och med. Ja, för att vi skulle ta tillbaka pengarna Ris och snor från banken. Ja. Ja, vi vill bara veta kraften vart du står någonstans. Står du med folket eller står du med maffian? Nej, just nu tills jag vet typ mer så vill jag typ stå lite neutralt. Men när jag vet mer så... Du kommer få veta mer för att de har ju sagt sitt och vi har sagt vår. Vad som kommer hända här efter sen liksom. Alltså jag kan ju säga en sak som bevisar på att de är maffia. Ja. Att de inte står för folket. Det är att Ris snodde alla pengar från banken, eller hur? Ja. Visst, jag var också med på bankrånet, men jag fick inga guldpengar. Och Ris tog typ mestadels allting. Jag tror Mattebum kanske finns. Mattebum var ju till och med på det också. Ja. Mattebum fick typ 6 guldtackor. Och Ris fick resten. Och Ris tar fortfarande resten i en kista gömd. Och vi skulle gå ner dit och arrestera honom för att få tillbaka folkets pengar. Men de alla siktade pistoler mot oss och hotade att döda borgmästaren och alla oss. Och grejen är ju den också att både Mattebum och Kantor sitter i fängelse för detta. Och inte nog med det, Ris kommer och gav lite av pengarna till dig. Ja, och du kommer och lämnar det till mig i morse. Ja. Så du har ju tjänat av allting. Yeah. Det är ju ingen av de andra som har... Ris är ju inte ens suttit i fängelse och ingen av dem har kommit och lämnat pengarna. Mm. Mattebum gav mig dock pengarna. Han sa att han fick bankrånet. Ja, okej. Okay. Ja, det är inte mycket det som är sant, men jag får väl lita på att det var sant. Ja. Det är bara det i så fall. Inte. Ja. Ja, det är dålig dag och har ont i huvudet innan. Jag missar så mycket. De... Ja, jag vet inte vad som hände. De tror väl säkert... Är det några planer alltså? Mm. Ja, Marcus står uppe på taket. Ja, det, ja. Jag vet inte vad jag ska tro. Nu flöv axeln på han. Riktigt varningsskott alltså. Men det susar förbi örnet. Hur som helst så vill jag visa dig sen, Sprain. Början på tornet. Se vad du tycker om det ens. Tornet. Ja, gärna. Vill du att vi ska ta det nu eller? Ja, men vi kylar dit nu. Ja. Oj, kolla! Let's go! Det här är en grund om jag någonsin sett en grund alltså. Jag ska kanske ändra lite här nere så att det ser lite mer stabilt ut. Oj, aj. Det är en grund på en grund liksom. Ja. Yeah. Ja, exakt. Ja, det här kommer bli maffigt alltså. Mm. Och så högt upp som bara ögat kan se liksom. Ja. Oh yes. Okej, okay, men då... Om det kommer vara som en nål på en karta liksom. Om du gillar grunden i alla fall så fortsätter jag väl bara bygga vidare på detta. Ja, ja absolut. Som sagt, jag gav dig 4 händer. Jag kan, ja. Du kan göra det hur fult du vill egentligen, men det är ju... Det är din responsibility om det är fult, liksom. Ja. Ja, men det är... Det här är nice. Mm. Nice, nice. Ja, det är nice. Det är